1-1. En ytterst oväntad jumboplats i tabellen efter 8 omgångar och bara en enda seger. Ja, det var läget för Djurgården 2013. När Per Mathias Högmo tog över och lyfte laget rejält under resten av säsongen. Nu i år är tabellplaceringen exakt densamma för BK Häcken efter 8 matcher. Och in kommer den välmeriterade Högmo igen. Jag tänker först och främst att vi måste ta utgångspunkt där vi är nu. Där är ett potential i varje enkel spelare. Det är ett potential i laget som sådan. Och vår jobb som ledare blir då att få fram det bästa i varje enkel spelare och sen få detta till att fungera som ett lag, både på och utanför banan. Det har varit en strålande respons i gruppen, det må jag säga. Det är ju så när du kommer till ett nytt lag så märker du fort att och det att få den responsen från spelare och stöttapparat har varit motiverande att se. De är mottaglig för det vi har satt fokus på. Att Häcken skulle vara ett topplag 2021 trodde nog de flesta och vissa hade de till och med som potentiellt guldlag. Så med nuvarande läge kan man gissa att det är mentalt stukade spelare som Högmo får ta över. Vi må förstå att vi är där vi är. Och det är lite svårt när du har blivit tippa högt och sen havner du där. Så är det en mental omställning och säga att vi måste slåss verkligen hårt nu för att ta de poängen som ska till. Istället för om man är tippad i botten och är där, jaha, men då slår man från underläge hela vägen. Så det är en sån mental verklighetsförståelse av att vi är här nu. Vi måste verkligen jobba hårt för att klara av det här tillsammans. Men det går inte av sig själv. Det går överhuvudet inte av sig själv. Och det är en fälla om man tror att ja, men det har varit så och så och detta ordnar sig själv. Nej, det ordnar sig själv. Det är jag, det är fler, och oss alla tillsammans i klubben måste brette upp armen och verkligen gå ut här och ge hjärne, som man säger i Sverige, för att vi ska verkligen kunna klara det här. Det är en tuff uppgift. Hisingsklubben hoppas nu på en repris av det Högmo gjorde för 8 år sedan. Mirakelmannen Per Messias, som han kallades då, menar att lösningen, den finns hos spelarna. Så om jag frågar dig, så om du skulle skriva en biografi om 10 år, hur önskar du att den ska se ut? Det bestämmer vi nu, inte sant? Hur man agerar de nästa 10 åren. Och den bevisstheten här är om att det är du själv som kan ändra dig själv. Det är ingen andra. Vi kan hjälpa varandra, men det är du själv som måste ta ansvar för den individuella utvecklingen. Det där med Per Mathias Högmo alltså, som ju verkligen inger ett lugn. Det är ju det.